Normal! Ibland. Idag blir det en normal haul. Så nu kör vi, för vi har saker att visa, okej? Jag köpte två ljus på Lagerhaus, woho. En locktång! Jag har velat ha en lite tjockare locktång för att få lite mer beach waves. Så jag tog den tjock... Den är perfekt! Jag tror den kostar 162 kronor också. 162 kronor! Makeup vibes, nu åker jag till Grekland. Två såna här. En är till Mattias, för jag förstår att det kan vara stressande att vara tillsammans med mig. Så det här ska förebygga mot rynkorna som man kommer få. Två stycken såna här, för att jag älskar den här godisen. Och sen en lip mask. Jag tänker att vi ska öppna den här och kolla. Okej, spännande. Oj, vad gott den luktar. Green apple. Overnight lip mask. Oh my freaking god. Okej, det här är bra. Gilla för fler normal hauls.